På Spotscale förvandlar vi urbana miljöer och byggnader till högupplösta 3D-modeller som kan upplevas i VR, AR, på webben eller varför inte 3D-printa dem. Modellen som ni ser här har vi med våra egna algoritmer och Azure processat 140 000 drönarbilder av centrala Norrköping. Passa på att tacka för Bispark Plus här kanske. Ja, Katarina Nylander heter jag. Jag finns på SUP 46 här i stan. Vi har vårt R&D-kontor i Linköping. Bland våra investerare har vi More Capital och mannen som hade Street View som sitt 20%-projekt när han jobbade på Google. När vi började för ungefär snart 5 år sedan, då var drönare science fiction och något man läste om en läskig tidningsrubrik ibland. Idag så är det ett vardagsverktyg på massor av byggarbetsplatser. På bilden här ser vi Andreas, han jobbar på NCC och han är en av 23 piloter bara på NCC här i Sverige. Och han är redo att sticka ut och flyga när som helst över byggen eller i fastighetsutvecklingsprojekt. Och så kan han ta en massa bilder och ladda upp till vår molntjänst. Och där processar vi dem till 3D. Så att fastighetsutvecklaren, projektledaren, alla deltagare i projektet, de kan komma åt den här modellen enkelt på webben. Jättelätt att använda för alla. Är man arkitekt eller liksom 3D-specialist, projektör, då kan man ta hem den och ha den i sitt CAD-program istället. Och för de flesta av oss så är det mycket lättare att förstå och prata om man ska kommunicera kring den här platsen. Här ska vi bygga något nytt. Vi kanske får riva några hus och några är K-märkta ska vara kvar. Men att prata om det här istället för att titta på en gammal... Man kanske kan komma över en 2D-ritning av det här stället. Men det är lättare att titta på den här fotorealistiska 3D-modellen. Och vi bygger ju jättemycket nu. Vi bygger jättemycket i städer dessutom. Så vi bygger nya byggnader som påverkar de gamla. Dessutom så ritar vi nya hus. Vi designar nya byggnader i 3D idag. Så det finns oftast jättefina, jättedetaljerade modeller över det nya som ska byggas. Men sen vänder man på det här. Man presenterar det sen i 2D ofta. Ni har sett de här arkitektskisserna, jättesnygga renderingar. Man väljer en fördelaktig vinkel på det här projektet. Solen skiner alltid, det leker alltid barn, kanske någon flyger drake. Men vi som medborgare som ska försöka förstå hur det kommer bli när de här nya husen är byggda. Vi vill ju se hur det ser ut från vårt håll. Så vi tycker att allt borde visas i 3D och full 3D så att man kan interagera och vända och vrida på det här som man vill. Och man kan såklart använda det till att visa alla typer av förändringar, stort som smått. Ska man bygga massa nya hus bredvid gamla? Eller ska man man kanske ska göra solpaneler på taket, som den här bilden. Eller ska man sätta nya balkonger? Så det är ett väldigt effektivt sätt att visa hur det kommer bli. Och vårt mål med vår teknik är att få de här 3D-modellerna så realistiska som möjligt. Alltså en så perfekt representation av verkligheten som möjligt i 3D. Och det finns massor med utmaningar. De här modellerna ni har sett snurra här, de är ju ganska lika verkligheten. Och de duger jättebra till att visa hur det nya kvarteret kommer bli. Men zoomar man in nära så börjar man se små felaktigheter. Det första vi ser är att det ser ju helt rätt ut. Men så tittar man noga så ser man att det där är lite snett och det där det är inte riktigt rätt. Och det mänskliga ögat, vi är superkänsliga för hur det borde se ut. Byggnader till exempel brukar vara raka och fyrkantiga. AI plus AI, vad är det för oss? Jo, vi vill försöka förstå byggnaderna och den fysiska miljön som vi avbildar. Och några exempel då. Här ser ni hur knögglig texturen är på en sån här modell. Om man klär av texturen och tittar på liksom själva geometrin så är den lite knögglig. Texturen döljer det där, men sätter man den i händerna på en spelutvecklare eller en arkitekt så kommer det att slå på en strålkastare och så ser man att det här ser inte alls något snyggt ut. Vill man decimera den här modellen, vill man köra den i HoloLens eller på webben så vill man dessutom ha så få trianglar som möjligt. Så att hitta plana ytor är ett sådant exempel. Här har vi använt traditionell bild- och mesh-bearbetning för att hitta den plana ytan. Och då kan vi decimera modellen smart och vi kan också leverera platta fina väggar till våra kunder. Ett annat exempel är att klassificera och skilja på vad som är vad. Vi vill gärna skilja på vad som är vägg, tak, fönster, vegetation. Både för att nå det här målet med kvalitet, att det ska se riktigt, riktigt rätt ut. För vet vi vad som är ett fönster, då vet vi också att det är plant och det reflekterar.
Men eftersom vi har fastighetsägare som kunder så vill vi också kunna leverera en modell och tala om för dem att så här, okej, nu har vi en modell över ditt fastighetsbestånd här. Du har 4 000 kvadratmeter tegel som behöver bytas inom 3 år. Det som ni ser här är gjort med klassisk traditionell maskininlärning i punktmolnet. Och punktmoln är ett delsteg mellan att gå från bild till 3D. Så här har man för varje punkt bestämt med massor av taggat referensdata. Tagit rätt på vad som är tak, gissa vad som är tak, vägg, dörr, fönster. Träd till exempel, att skilja ut träd är också en bra grej eftersom träd är väldigt svåra att göra i 3D med fotogrammetri. Men vet man vad som är träd kan man ta bort det och ställa in ett snyggt datorspels- eller arkitektträd med snygga löv. Vi har även testat samma sak men med djup maskininlärning och fått ännu bättre resultat just på klassificering. Då har vi gjort klassificeringen i bildmaterialet istället. Och vi har inte testat ännu, men vi följer forskningen kring vad som sker på deep learning just direkt på 3D-modellen, vilket vore väldigt värdefullt för oss. Med det tackar jag Spotnik. Jag och min kollega, inte Spotnik, vi kommer finnas ute. Det finns ett litet startup-område där ute, ganska nära Microsofts monter. Vi har med en HoloLens man kan få kika på just det här arkitektcaset i om man är nyfiken. Alltså titta på en modell över ett kvarter, så här ser det ut idag. Och så ställer vi in de nya husen och kan titta på det i 3D från alla vinklar. Tack så mycket.